heter Albin Mirin. Och den 25 november kommer min skiva 10 springlejkar från Lom. Jag har blivit helt fångad av musiken från Lom. Det är något alldeles särskilt med låtarna därifrån som tilltalar mig. Jag har många spelmansförebilder från Lom. Två äldre som jag vill lyfta fram, det är Erling Kök och Hans Brimi. Jag har jobbat mycket med att översätta fiolmusik både från Sverige och Norge till C-klarinett. Och jag tycker det är väldigt intressant att se och känna vad som händer med låtarna när man översätter traditionen från ett instrument till ett annat. När jag funderade på hur omslaget till min skiva skulle se ut så kom jag att tänka på Kenneths bildserie Spring Lake, där han har avbildat Gudbrandsdals Spring Lake. Vad kunde passa bättre, tänkte jag. Så jag frågade Kenneth om han kunde tänka sig att måla bilderna till omslaget på skivan. Och jag tycker resultatet blev helt magiskt. Andra spåret på skivan, som ni hör här i bakgrunden, heter Växjökvålen. Och den brukar kallas för Melovitt. Och Melovitt, det är ett folkligt namn för menuett. Och det känns faktiskt väldigt högtidligt att det här är den första Melovitten som ges ut på Melovitten.